skulle försöka ta oss igenom där, men... ja, nej. Ja, kom igen Patrik, vi får gå tillbaka nu. Ja, det är bra. Skitsamma. Ja, vi går tillbaka. Ja. Vi ska genom Brännässelvägen här. Jag har fått upp båten på land. Eftersom du ser själv terrängen här, hur den ser ut. Inte så jävla lätt, nej. Så nu ska vi ta oss fram här genom nässlorna. Fan, vi är inte upp. Inte första, eller andra, eller tredje, eller fjärde, eller femte, eller sjätte, eller sjunde, eller åttonde, eller nionde, eller tionde taget. Och det får man ta så jävla många tag. Det betyder att man inte ger upp. Helt enkelt. Ja, här har vi då en paddel som gick sönder. Så nu är vi nog ganska framme. Här har vi hittat vatten på andra sidan djungeln. Den bara kör igång igen. Eyes for the independence that we have to shed, and A's for the arms that we will always have to bear. And the first word in Rhodesian is Rose. That's a name that everybody knows. It may be as Rhodesian as the flag of white and green, but the last word in Rhodesian is in. R is for the regiment to fight the winning fight. H is for the home fires that the folks are keeping bright. O is for the other ranks and officers. Moo. Moo coon. Moo moo. The diehards who will live in fighting hell. E is for the enemy. Ja, då får gå gången lite bra så här. Vi ska ta grilla lite korv. Och nu steker den fan. Ligger på flyan, det är top notch. Top notch. Och här fan har vi sabbat. Och du är också top notch. Fy fan.